Jag ska ta om rikedomsbekämpning. Det är inte något som man talar särskilt mycket om. Man snackar väldigt mycket om fattigdomsbekämpning ute i världen. FN har satt upp jättebra millenniemål som bland annat syftar till fattigdomsbekämpning. Och man uppmärksammar frågan om och om igen. Men som sagt, rikedomsbekämpning är inte ett välanvänt koncept. Och när jag har använt den termen förut så är det folk som har reagerat. Så jag förstår inte att vi måste konsumera för att vår ekonomi ska gå ihop. Problemet är att om alla hade samma livsstil som vi i Sverige har idag så skulle vi behöva 4-5 jordklot ungefär för att resurserna skulle räcka till. Problemet är att 20% av jordens befolkning som vi tillhör konsumerar 80% av jordens resurser. Och det handlar inte om att vi ska sluta konsumera utan snarare fördela konsumtionen rättvist. För om 20% av jordens befolkning konsumerar 20% av jordens resurser, då får resten av jordens befolkning 80% kvar att konsumera på. För att effektiv fattigdomsbekämpning ska uppstå, för att vi ska hjälpa och betjäna de fattiga på bästa sätt, så måste vi dela med oss av vår rikedom. Det finns en lära, kan man säga, som är ganska populär i kyrkan, ganska utbredd. I varje fall har den varit det. Och det är något som jag kallar för inställningsteologi. Det är inte superbra att det här, men jag inte kommer få något bättre. Och det är helt enkelt föreställningen att det är inget som helst problem med att vara rik om man har rätt inställning till sina pengar. Det vill säga om man värderar Gud högre än rikedomen, så är det inget problem med att äga massa rikedom. Det är inget fel att jag äger pengar. Felet är om pengarna äger mig. Om jag slavar under rikedomen, då är det ett problem. Då är det en synd. Men om jag har mitt hjärta hos Gud och älskar honom högst av allt, då är det inga problem. Om jag inte älskar min rikedom, då kan jag fortfarande behålla den för mig själv och konsumera massa grejer och lyx och överflöd. Nå, Jesus tar upp den här läran, kan man säga, i sin bergspredikan och går emot den. Så vi kan slå upp Matteus kapitel 6. Alla som har biblar. Matteus 6, vers 19. Samla inte skatter på jorden, där rost och mal förstör och där tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla er skatter i himlen, där varken rost eller mal förstör och där inga tjuvar bryter sig in och stjäl. För där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. Så vi ska alltså inte samla skatter på jorden, men vi ska samla dem i himlen. För där vår skatt är, där kommer vårt hjärta att vara. Inställningsteologin utgår ifrån att man kan äga en skatt på jorden och ha sitt hjärta i himlen. Men det går inte, säger Jesus. För där vår skatt är, där kommer vårt hjärta att vara. Om vi har en jordisk skatt, så kommer vårt hjärta vara hos den. Att ha sitt hjärta i himlen är att ha en skatt i himlen. Det som är intressant att läsa sen i Lukas kapitel 12, vers 33, så använder Jesus ungefär
samma formuleringar. Han säger: sälj vad ni äger och ge till de fattiga. Skaffa er en börs som inte slits ut, en otömlig skatt i himlen. Det är ingen tjuv når, där ingen mal förstör. För där är skatt där. Där kommer också ert hjärta att vara. Om man läser sen Apostlagärningarna, 2 Apostlagärningarna, 4, så ser man att precis det lärjungarna gjorde dem. Så det de hade, la en gemensam pott och delade ut åt var och en efter varsens behov. Och det är så enligt Jesus man får en skatt i himlen. Ordet för skatt i grekiskan är thesaros. Och betyder även förråd, förvaringsutrymme. Det handlar om liksom att man lägger grejer på hög. Så tolkningen att liksom skatt på jorden inte syftar på rikedom, utan då enligt inställningsteologins mönster att man värderar sin rikedom högre än skatten i himlen. Den går inte riktigt att dra. Eftersom det handlar lika gärna om att vi ska inte samla oss förråd på jorden. Vi ska inte samla massa grejer, prylar på hög. Utan vi ska dela med oss åt dem fattiga. Det är inte hållbart att 20% av världens befolkning konsumerar 80% av jordens resurser. Det är i allra högsta grad väldigt, väldigt orättvist. Vad har vi för rätt att förvägra de fattiga resurser? Det går inte att invända att... Nej, vi skippar det. Men alltså, trots detta, när jag har skrivit om det här på min blogg, Hela Pingsten, så har det kommit då folk som går emot det. Och någon som skriver: men det är klart att en kristen kan vara rik. Och jag tycker det inte är så klart om man läser Nya Testamentet. Jesus utropade att de fattiga är saliga. Men ve är ni som är rika. Paulus skriver att de som vill bli rika har satt sig själva i fördärvet. Jakob skriver: lyssna ni som är rika, gråt och klaga över de olika som kommer komma över er. Men det är väldigt viktigt att man, det första man gör när man diskuterar här, definierar vem som är rik. För det uppstår väldigt ofta ett missförstånd. Rik kan både definieras som att man tjänar mycket pengar, att man behåller mycket pengar för sig själv. Och att tjäna mycket pengar finns det inget förbud mot i Bibeln. Utan Paulus uppmanar oss att arbeta hårt så att vi sen kan dela med oss åt de som lider nöd. Även om man tjänar 1 miljon i månaden, om man nu ska få upp det, så behöver det inte vara något fel med det om man ger tillräckligt mycket åt de fattiga. Och om man behåller för sig själv det nödvändigaste, men inte konsumerar massa lyx och överflöd som de fattiga inte har råd med. För varför ska vi köpa massa onödigheter när de fattiga behöver pengar för att köpa nödvändigheter? Vi kan slå upp 1 Timoteusbrevet kapitel 6. Första Timoteusbrevet 6 från vers 5. Paulus talar här om människor som är fördärvade i sitt sinne och vänt sig bort från sanningen och som menar att gudsfruktan är en god affär. Så att man tjänar mycket pengar på att vara gudsfruktig. Paulus är väldigt hård. Han säger att man menar det på allvar, då har man vänt sig bort från sanningen. Det stämmer inte. Men, skriver man i vers 6, gudsfruktan i förening med ett förnöjt sinne är verkligen en stor vinning.
förnöjsamhet ska råda i en kristens hjärta. Man är nöjd med det man har. Vi har ju inte fört något med oss in i världen. Och inte heller kan vi ta med oss något härifrån. Våra ägodelar är temporära. De är tillfälliga. Och så kommer vers nummer 8. Har vi mat och kläder, ska vi vara nöjda med det. Det är det som förnöjsamhet innebär. Mat och kläder. Vatten då. Det funderar jag väldigt mycket på. Liksom om vi ska nöja oss med mat och kläder, vad ska vi då dricka? Men när jag slog upp grundtexten så såg jag att orden som används som mat och kläder har lite bredare betydelse på grekiska. Ordet som här har översatts till mat betyder näring på grekiska. Diatrofas heter det. Och det som är översatt med kläder heter skepasmata. Och där finns inte riktigt någon bra svensk översättning, men engelskan som finns här skriver covering. Vilket både inkluderar kläder, men även tak över huvudet. Amen. Men alltså, vi måste tänka på att Jesus levde väldigt enkelt. Han gick omkring och predikade. Han bodde hemma hos Petrus då. Och ibland så hade han ingenstans att vila sitt huvud. Paulus, också en kringresande missionär, som levde väldigt enkelt. Och så det vi behöver för att överleva och må bra, vi får näring, att vi får skydd som inte fryser ihjäl. Det är nödvändigt. Och mycket av detta är det sjukt många människor som saknar i världen. Det är nästan 1 miljard människor som lägger sig hungriga varje kväll. Det är ännu fler som inte har tillgång till rent vatten. De har inte den näring som Paulus talar om. Och på samma sätt med många hemlösa i den här stan. Och internationellt är det hur många som helst. Och det finns väldigt många som har för lite kläder. Som lider oerhört mycket på grund av sin fattigdom. Och hur prioriterar vi om vi istället för att ge så mycket som vi kan för att människor som behöver dessa nödvändigheter ska få det. Om vi istället för att göra det liksom spenderar massa pengar på saker som egentligen inte behöver. Johannes skriver i 1 Johannesbrevet kapitel 3, vers 17 att om vi har denna världens tillgångar och ser vår broder i den här, men stänger vårt hjärta för honom, hur kan då Guds kärlek förbli oss? Konsekvensen av Guds kärlek är att vi delar med oss till de fattiga. På samma sätt står det i 5 Mosebok 15, vers 9. Ungefär liknande som det står i 1 Johannesbrevet. Att om vi ser och fattiga broder lida nöd och inte räcker ut vår hand, inte hjälper dem, då kan den här personen ropa till Herren. Synd kommer vila på oss. Om man ser någon lida nöd och ignorerar den personen trots att man kan hjälpa, då är det faktiskt en synd. Och det här är alltså jätteallvarligt. Vi lever en väldigt speciell tid i västvärlden. Så världen har aldrig sett ut så här tidigare. Det är liksom vår konsumtionsnivå som sagt och liksom vår livsstil i allmänhet är väldigt extrem.
både ett historiskt och ett internationellt perspektiv. Och det är dags för oss att inse att vi är kallade att leva enkelt och att leva generöst och dela med oss till de fattiga. För det är ett logiskt faktum att om människor lider nöd och till och med dör på grund av sin fattigdom, som ju är fallet, 16 000 barn dör av hunger varje dag. Och vi kan hjälpa dem, vi vet hur vi kan hjälpa dem, vi har liksom tillgång till information om deras situation. Och vi har tillgång till jättefina organisationer som hjälper dem. Då har vi ingen ursäkt från att dra oss undan. Det här är jättejobbigt att inse om, och man inser plötsligt att när Paulus säger att vi alla är syndare, så är det mer än att vi har dragit några vita lögner då och då. Ja, det är helt fadansfullt, och där inser jag om igen hur jag har syndat. Jag vet att om hur människor lider, dör och blundar för det, och lagt mina pengar på annat och lagt min tid på annat och lagt mina böner på annat. Så det måste vi vända om ifrån. Vi kan liksom inte, vi kan inte blunda för det ännu mer, utan vi kallar det att leva en radikal livsstil. Vi följer en radikal mästare och herre. Och han hjälper oss med det. Han har gett oss en helig ande. När en helig ande kommer över den första församlingen, så utjämnar de klyftan mellan rik och fattig. Samtidigt som de skedde stora tecken under dem. Därför att Gud planterar en kärlek i deras hjärtan, som gjorde att de helt och hållet delade allt och hjälpte alla som ledde. Men apropå de rika som omvänder sig, så Jakobs brev 5, som jag nämnde tidigare, vi kan läsa också. Det här är verkligen en domstext gentemot rika människor som inte bryr sig om de fattiga. Och förstås en uppmaning till omvändelse. Jakobsbrevet 5, vers 1 och 5. Lyssna ni som är rika, gråt och klaga över de olyckor som ska komma över er. Er rikedom ska förmultna och era kläder förtäras av mal. Som sagt, våra ägodelar är tillfälliga. Det är dårskap när vi lägger massvis med pengar på hög för oss själva istället för att dela med oss till de fattiga. Ert guld och silver ska ärga, och ärgen ska vittna mot er. Eller heter det ärgen? Ja. Jag vet inte ens vad det betyder. Det är så gammal dag i rörelsen. Ärgen ska vittna mot er och förtära ert kött som eld. Ni har samlat skatter i de sista dagarna. Här kommer skatterna igen. Och se, den lön ni undanhållit arbetarna som körde era åkrar, den ropar, och skördarbetarnas rop har nått Herren Sebaots öron. Idag finns det inget elektronikföretag som kan garantera att de mobiler och datorer som vi köper är alltså fria från hemska arbetsvillkor. Utan tvärtom så är det många mineraler som används i elektronik som utbryts under förfärliga arbetsvillkor i afrikanska gruvor. När det sedan sätts ihop till färdiga produkter i Asien, så är det lika så där.
arbetsvillkor som jag aldrig någonsin skulle tillåta i Sverige. Men när det gäller många andra produkter som kläder, så finns det några produkter som har tillkommit under bra arbetsvillkor som är fair-trade. Men det är fortfarande väldigt ovanligt. Det är mycket bättre när det gäller kaffe och bananer och choklad och socker och sådär. Men utifrån Jakobsbrevet 5 och 4 så måste vi verkligen leta efter produkter som har tillgång till det bra arbetsvillkor, med bibelord som gör reklam för färsig. För att vi kan inte hålla på och liksom leva på att andra människor ska slita och undanhålla och riskera sin hälsa och riskera miljön. Så det är jätteviktigt. För när vi undanhåller lön för de fattiga arbetarna, då ropar de till Herren Sebaot. Så avslutar han: ni har levt i lyx och överflöd på jorden. Ni har gött er på slaktdagen. Ni har dömt den rättfärdige och dödat honom. Han gjorde inget motstånd mot er. Så ser det ut i världen idag. När man liksom som rik faktiskt blir medskyldig till att fattiga människor dör. Och så sagt, det är inte alls kul att inse det och erkänna. Det är jättejobbigt, men vi måste göra det. För att vi vet inte ens hur de ser ut, vi vet inte ens vad de heter, men vi vet att 30 000 barn har dött hittills på Afrikas horn på grund av svälten där. På grund av att de rika länderna inte är tillräckligt nödiga. Och vem står till svars för de barnen? Ingen. Men Gud ser allt det. Han vill att vi vänder om och lever i helgelse. Och vi inser hur oerhört stort Jesu offer på Golgata är. Han har tagit alla våra synder på sig. Dött för dem. För att vi ska stå rättfärdiga genom oss. Så kallar han oss till en radikal livsstil. Där vi delar det vi har med de fattiga. Som jag betonat om och om igen, det här är inte något som står i motsats till karismatiken. Utan det går hand i hand. Och vi vill se väckelse. Vi vill se apostelgärningarna uppstå igen. Då måste vi ändra vår livsstil. Därför att i apostelgärningarna så hade man en annorlunda livsstil jämfört med medelsvensson. Apostelgärningarna 4:32.
Skaran av dem som trodde var ett hjärta och en själ. Och ingen enda kallade något av det han ägde för sitt, utan de hade allt gemensamt. Med stor kraft frambar apostlarna vittnesbördet om Herren Jesu uppståndelse. Och stor nåd var över alla. Ingen av dem led någon nöd. De alla som hade jord eller hus sålde vad de ägde och bar fram vad de hade fått. För den sålde egendomen och la ner betalningen för apostlarnas fötter. Och man delade ut åt var och en efter vad han behövde. Ja, ett hjärta och en själ. Och ingen led någon nöd. Det är det vi kallar det till. Amen. Ska vi ta och be?